Mellifik, minus 178. Filip Blomqvist. Filip Johansson. Henrik Lund. Josef Thomas. Och Thomas inte. Jag med också. Kör nu. Och så släpp och så andas ut och flexa. Där och så flexa. Kan han räcka med? Va? Men ja, hur många är det före? 1, 2, 3, 4, 5. Det är kört. Det var riktigt bra.